Välkommen biskop Bo-Göran Åstrand från Borgå stift. Vi har samlats här i kulturcentret Sofia för att fira missionspartnerskapsvecka här tillsammans med våra utländska internationella samarbetspartner. Nu vill jag ställa några frågor till dig om missionen. Ägnar vi tillräckligt tid för att diskutera internationella ärenden i vår kyrka? Tidvis tycker jag ju att vi gör det här, men ibland när vår kyrkas egna utmaningar blir stora så finns ju den här risken att vi för mycket koncentrerar oss på oss själva. Och därför är det viktigt just med sådana här dagar som vi nu har här som bäst, att vi helt enkelt blir påminda om att vi ju tillhör ett betydligt större sammanhang än vår egen kyrka. Och det här tänker jag är viktigt i praktiken, att det här samtalet pågår och att vi också möts ansikte mot ansikte. Så det här behöver vi för att missionens perspektiv ska öppna sig. Ja, vi har under den här konferensen diskuterat missionens roll i en värld som förändras. Vad kan vi lära oss av våra internationella samarbetspartner? Behöver vi lyssna på det? Absolut. Vi behöver lyssna på dem för att märka det att vår del av världen är ju endast en liten del av det hela globala perspektivet. Och jag skulle säga att här under de här dagarna har det blivit alldeles tydligt att för att kunna göra mission här i världen enligt de förväntningar som finns idag så måste vi göra det här tillsammans. Ingen kyrka klarar av det här arbetet ensam. Utan det här är ett uppdrag som vi har tillsammans, och som det också har lyfts fram här flera gånger under de här dagarna, det är i mångfalden som vi har nyckeln. Mångfalden, att vi tar den tillvara när vi går för att göra jobb tillsammans. Vad kan vi lära oss av våra internationella samarbetspartner? Här finns mycket att lära sig. Under de här dagarna så har det ju lyfts fram framförallt det här att hur kommunicerar vi evangeliet i olika samhällen och i olika världsdelar. Och det vad vi kan lära oss där är ju att för att föra fram evangeliet, hoppet idag, så måste vi kommunicera med vår samtid och den kontext som vi lever i. Det finns alltså inte ett enda sätt att göra mission på, och det finns inte bara ett enda sätt att väcka hopp, utan det här är någonting som vi gör i den kontext vi finns, men medvetna om och inspirerade av andra som lever i andra kontexter. Hurdana tankar har den här konferensens budskap och de här olika keynote-föreläsningarna och workshopen som du har deltagit i väckt hos dig? Ja, jag tänker att det som ligger överst för mig är den här känslan av att det är inte ute med världen, det är inte ute med kyrkan. Det finns hopp, inte en sån här, ska vi säga, naiv optimism, utan ett hopp som bygger på det att vi samarbetar i högre grad, att vi lever i tro på Jesus Kristus och omsätter det här i praktiken. Och framförallt i vårt sätt att möta världen, att möta människorna, och att i varje människa, oberoende varifrån den kommer, också se en bundsförvant för livet och hoppet. Det tänker jag ligger överst för mig idag när jag har kommit den här morgonen för att lyssna på det föredrag som vi nyss fick höra. Som biskop så tycker jag att det har varit ytterst uppmuntrande och inspirerande. Det är trevligt att höra. Vi har alltså råd att vara ekumeniska fast vi är ibland lite splittrade i Finland. Så är det ju, och jag tänker att den splittring som vi kan se som ibland syns i vår kyrka, också kyrkor emellan här i landet, de sakerna kommer i sitt rätta perspektiv när vi lever. Ja, så jag tänker ju att hoppet finns ju i ekumeniken, att vi samverkar i allt där vi kan samverka. På det sättet så löser vi också upp våra egna splittringar och konflikter, därför att vi blir en del av det större sammanhanget. Tack. Hur är missionen organiserad i Borgå stift?
Borgå stift, som ju då är det svensk- och tvåspråkiga området i Svenskfinland och på Åland, så har missionen organiserad så att vi har en missionskommitté som samlar representanter från de olika missionsorganisationerna, stiftet, och den kommittén så jobbar med olika perspektiv, dagsaktuella perspektiv, också långtidsplanering. Vi har Christian Willis som också sitter i den nationella missionskommittén och på det sättet blir en länk till helhetssammanhanget. För att sen då inte tala om all den missionsverksamhet som de olika organisationerna regelbundet gör i våra 45 församlingar. Och våra missionsorganisationers samarbetspartner har varit här på besök nu i Finland under de här dagarna. Vi har fått träffa dem personligen. Det har varit många givande och fina möten och samtal som vi har fått ha tillsammans med våra systrar och bröder utomlands. Stort tack biskop Bo-Göran Åstrand för den här stunden. Tack.